kommer han. Vi har värmt upp det. Första momentet, hopp. Varsågod och utför. Jag tänker att sitta och titta. Momentet slut. Vi har en tränare som går ner till nästa punkt där vi har någonting med lek. Kommer det mera? Momentet slut. Då är du välkommen till punkt B. Nästa moment är intarmning. Lämpligt avstånd i Eliasson. Momentet slut. Nästa moment rapportering. Då har vi moment med rapportering. Varsågod. Momentet slut. Ta föremålet. Jättesnyggt. Momentet slut. Då kan du koncentrera dig mot utgången. Bra. Fint. Kan jag kasta bollen nu? Ja, varsågod. Typ ditåt. Här. Mycket bra. Ja. Men nu sa jag faktiskt inte, utan jag sa att du skulle ställa upp här. Så ja. Då har vi första momentet. Då kan du inta lämpligt avstånd framför hoppet. Utför. Kombinera. Momentet slut. Ja, duktigt. Då kan du komma med här. Då har vi nästa moment. Då ställer du direktionen där. Kommendera. Momentet slut. Då har vi nästa moment som är inkallning. Ställer du upp igen här med den konen i den riktningen. Jag sa jag vet om allt. Kommendera. Momentet slut. Jättefint. Då har vi nästa moment som är hopp. Kan du ställa upp där? I riktning neråt. Kan du komma här? Så ja. Och så i den riktningen. Ja. Kasta bort. Taga bort. Momentet slut. Så, då kan du komma med här. Så. Så gör vi.